Jag har inga förväntningar. Det är jag som ska skapa så att det blir en väldigt bra kväll. Det är det som jag älskar med mitt arbete. Det är, vi kommer ner och ska starta upp oss och knäcka dem helst. Ja, trots att sommaren precis har börjat så var det ändå julen som stod i fokus när Robert Wells tillsammans med Sundspärlan visat smakprov på årets julshow. Under 4 helger ska sammanlagt 8 föreställningar göras med Robert Wells och hans sällskap. Och trots att han showat på många ställen så verkar det som att Sundspärlan har fallit honom i smaken. Jag har ju varit här och tittat när Hasse Andersson hade sin show. Ett jävla drag här inne. Och jag tror att jag har gjort det här på Grand Hotel för många år sedan, men jag tror faktiskt att den show vi gör passar betydligt bättre här, för det är lite närmare och inte så här överdådig lyx, utan det här är ett folkligt bra ställe där några kanske kommer ställa sig på stolarna, vilket vi hoppas. Det är ju målet att det ska vara svettigt här inne, det är inte något annat. Enligt Wells så kommer alla kvällar att skilja sig från varandra eftersom han vägrat att använda en komplett låtlista. Första föreställningen görs den 22 november och showen fick såklart inte vilket namn som helst. Vad ska det heta? Raps and Christmas? Nej, det är för tråkigt. Så Jingle Wells, då tyckte jag var jätteroligt. Det är väl lite att sätta tonen vad det är. Det är lite... Vi sätter oss inte på några höga hästar och kommer hit och ska köra över folks huvuden, utan vi är med dem här. Här är det liksom... Nu firar vi julen på ett väldigt svängigt sätt. Vill man ha stilla natt och helga natt och med, då ska man inte komma hit. Det blir inget sånt här.